Ett ganska vanligt moment på ett förarprov, man kanske inte gör detta typ nästan till för resten av sitt liv sen, men det är inspektörer och Trafikverket måste ju veta att man kan liksom kontrollera och manövrera bilen. Ett av sådana moment kan vara, jag säger inte att det alltid kommer att vara det på ett prov, men det kan vara så att de på provet vill eller kommer att be dig att backa runt ett hörn eller vända i en gatukorsning på ett trafiksäkert sätt. Vilket då kan vara backa runt hörn. Och det har alltid varit ett litet, vad ska man säga, gissel det här. Och de hörn man väljer inte sällan att man inte kan se igenom eller sådär. Man måste ha gjort det här några gånger. En viktig grej för att kunna överhuvudtaget backa runt hörn, det är att kunna krypköra. Det är ju det första. Kan du inte det kommer inte detta att lyckas. Krypkörning kan jag tillägga det att det är hastigheten. För att jag brukar säga så här till mina elever för att vara väldigt konkret hur långsamt krypkörning är. Så är det 0,00001 km i timmen. Alltså väldigt, väldigt långsamt. Gångfart 7 km i timmen. Ja, det är alldeles för fort i sådana här sammanhang. 7 km i timmen motsvaras ungefär av 2 meter på en sekund. Och det är för snabbt i sån här fin manövreringssituation som backar runt hörn är. Så att vi startar från denna vägkanten och rullar ner mot en korsning, en liten gatukorsning som vi ska använda oss för att backa runt hörn runt. Högerregeln i vanligt fall. Så där. Då stannar man till här i lugn och ro, ser sig runt att man inte är i vägen och så vidare. Lägger i backen. Bilar idag, som denna till exempel, har då backkamera och så vidare. Den där hinner inte få med, alltså backkameran hinner inte få med en cyklist eller någon som kommer från en, den får inte med om det kommer någon från en tomt eller något sånt där eller cyklandes. Man ska ge sig själv god möjlighet att kunna ha koll, det vill säga att man sätter sig lite snett i bilen, så man sitter lite snett i stolen sådär. Man får möjlighet till att kunna ha koll. Nu är det inte bara det vi ska ha koll, vi ska sen mer också ha koll ditåt. För när jag styr höger, då kommer ju bagageluckan gå höger, men motorhuven kommer ju gå vänster och då går den ju ut i gatan. Måste vara helt klart att inte där kommer någon cyklist eller någon. Långsamt ska det gå. Vi har stenkoll på grejerna. Och då har ju din höger och bakre sidoruta att kika igenom. När du börjar kunna se gatan du ska in på. Ja, det är ungefär samma logik som när du kör framåt. När du börjar kunna se gatan du ska köra in på, då styr du ju dit. Och det är precis samma logik här. Jag kommer alltså inte att säga när höger och bakhjul är vid något ställe och så vidare. För att det är olika radier på olika svängar. Och det kommer att stämma ibland och ibland inte. Och då blir man naturligtvis irriterad när det inte stämmer. Utan med all logik i världen, så ju mer du kan se ut av gatan du ska in på, ju mer styr du. Så nu ser jag lite av gatan jag ska in på. Ja, då styr jag just lite. Och ju mer jag kommer att se av gatan, ju mer kommer jag att styra. Nu var det ju det just att när jag nu styr höger här, då går bagaget till höger. Som jag nämnde innan, då kommer ju också motorhuven gå vänster. Så då måste jag ju vara säker på att inte det händer något på den här sidan. Att jag kanske står i vägen. För kommer det nu en bilist här och vill passera förbi, de är ju inte ett dugg intresserade av att vänta på att jag ska backa runt det här hörnet. Utan då får man helt enkelt köra fram igen och låta den passera. Och sen börja backa igen när den passerat då. Ja, kolla att det är fritt där. Ju mer jag ser av gatan, ju mer styr jag. Och ser jag hela gatan, ja då styr jag också helt. Kolla att det är lugnt omkring oss. Så nu att den här är lite svår, för det här är lite mer än 90 grader. Sen nu kan jag börja använda mig av höger sidospegel.
Och nu kommer det precis just någon på grund av detsamma. Kommer det en röd bil där som vill ut och de är som sagt inte ett dugg intresserade av vad jag håller på med. Vi ser den här röda bilen passerar. Så där ja. Man får ju inte störa, hindra och blockera och definitivt inte i onödan. Fortfarande full ratt in, lugnt på vänster sida, titta in på gatan. Så, nu använder vi oss av höger sidospegel för att ta reda på att vi får in bilen till höger, alltså så nära buskaget som möjligt. Och när den vägen inte syns längre bakom bilen, då börjar jag styra åt motsatt håll. Och faktiskt är att när du ser asfalten för andra gången ut med hela vägen, då har vi rak ratt och rak bil. Sen är det inte sällan att man får till uppgift just att backa bort till kanske någon elskåp eller någons brevlåda eller något sånt där. Syftet med det är helt att man ska ha ett mål med färden. Det är som med alla färder ska man ju ha mål med. Och då menar jag inte att ta körkort i sig, för det är förstås också ett mål. Men man tittar vart man är på väg. Och som ni ser använder i stort sett inte alls backkameran överhuvudtaget. För att den duger inte till den här uppgiften helt enkelt. Den får ju inte med. Till exempel såg jag ju inte den här röda bilen i backkameran. Det fanns ju inte en chans att få med den där. Så jag hoppas att det här som för många elever ganska jobbiga momentet, det vill säga backa runt hörn, upplevs ganska okej. Men logiken ligger i helt enkelt att ju mer jag ser av gatan jag ska in på, ju mer styr jag. Och ser jag den helt och hållet, ja, då kan jag ju också styra helt och hållet. Sen när jag kommit in på gatan använder du av höger sidospegel så du inte kör ner i någon dik eller in i buskage eller brevlådor eller så. Och styr då vänster, för då vill du ju ha bagageluckan bakänden av bilen till vänster, alltså bort därifrån. Och sen använder du sidospegeln för att se att du är parallell med gatan eller trottoarkanten, eller i detta fall gräskanten. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risk2an. Klicka på länken i beskrivningen.